Jätteroligt att vara här. Tack så mycket .se för att bjuda in och vi får prata. Jag har ett par slides som kommer rulla ganska fort och så sparar vi frågor till efter. Kort om mig, Walter Nord, anställd vid Sunet. Jobbar med internationella frågor inom Sunet, är vicepresident för det som heter Terena, hette Terena, nu är det Giant Association. Inom Terena så arbetar vi med Eduroam, vi arbetar med task forces, skapar communities och jag håller ihop Svamid i Sverige. Jag kommer att prata lite kort om tre, fyra stycken huvudområden. Eduroam, vad det är, varför det är en sån fantastisk framgång och varför det är en sån fantastisk bra sak och varför vi inte har det här idag. Svamid, lite kort vad vi har för interfederationsutmaningar, vad vi är och vad vi kommer att jobba, vad vi jobbar med nu. Och samarbeten, samarbetsforum, de som finns både på nationell och internationell nivå. Och så kanske lite frågetecken, vad vi behöver eller vad vi kan göra för någonting utöver det som vi har. Eduroam, det pratades lite grann tidigare om Eduroam. Hur många här inne som har hyfsad koll på Eduroam, upp med en hand? Utmärkt. Hur många här inne har aldrig hört talas om Eduroam innan idag? Okej, bra, utmärkt. Ger tillgång till trådlöst internet. Det är en sanning med modifikation. Det fungerar alldeles utmärkt och även på fast internet eller trådat internet. Många länder, en del länder kör det i studentkorridorer för att autentisera vilka användare som är vilka i när man får ger ut internet. Målgruppen är och har alltid varit utbildningssektorn för Eduroam. I Belgien finns det till exempel något som heter Govroam, där man siktar på den statliga sektorn när man har ett liknande samarbete. Kan man göra. Tekniken är fri, det är absolut ingenting som hindrar att någon skapar motsvarande. Så. Det startade cirka 2003 och har rullat efter dess. Efterfrågan fanns i Sverige. I Stockholmsregionen så hade vi det som hette Studentpalatset. Någon som känner igen Studentpalatset? Par, ja. Det var helt enkelt att KTH, Stockholms universitet, på den tiden lärarhögskolan etc. De hade mycket studenter som rörde sig mellan varandra. Och då kunde man bjuda på trådlöst internet, men då var det en webbportal man loggade in och så kunde autentisera sig mellan varandra. Lite krångligt. Eduroam är så fantastiskt mycket smidigare. 2006 så började vi rulla ut Eduroam i Sverige. Vi möttes av motstånd. Varför ska vi göra det här? Det är väl lite jobbigt. Man måste ju konfigurera saker. Vad finns det för return of investment? Vi höll mycket på som Robert var inne och pratade med här tidigare. Med ut med marknadsföring, ut och prata. Det här är en sak som finns internationellt som fungerar bra. Och idag så är Eduroam internationellt sett en självklarhet. EU-kommissionen är fantastiskt glada i Eduroam. EU-kommissionen finansierar del av den centrala driften som bara är toppen på ett isberg. Den stora kostnaden och det som arbetet som görs, det sker ju ute på lärosätena. Det är ju vi som lägger ner arbetet med att konfigurera, informera studenter etc. Fler än 10 000 ställen bara i Europa finns överallt i hela världen. Och Robert var inne lite på det tidigare. En av orsakerna till att Eduroam är en sån fantastisk framgångssuccé, det är en one purpose federation. Du får tillgång till internet. Det är en väldigt så att säga smal federation på det sättet. När jag säger federation här så blandar jag begreppet federation och interfederation. Eduroam är en federation i Sverige som är interfedererad med resten av Europa. Europa är interfedererat med resten av världen. Om ni är någon som sen vill veta hur de tekniskt hänger ihop med Eduroam så hugg mig eller någon av Svamid-personerna. Kan jag få Svamid-personerna snabbt ställa sig upp och säga hej Hans, Paul. Det här är de människorna som verkligen gör det möjligt att få hålla ihop alltihopa. Men vi gör ett begränsat val, ett väldigt begränsat val. Du får bara ut trådlöst internet. Det gör också att alla väldigt snabbt förstår nyttan med Eduroam. Och det har på senare år lett till att nu är det så stor massa att alla vill ha det. Det är enkelt att motivera en investering. Så det här är för mig ett exempel på en federation som finns, som är fantastiskt framgångsrik. Alla lärosäten inom högre utbildning är anslutna till Eduroam idag.
Och då är det det här lilla finstilt där det finns lärosäten med under 500 studenter, kanske 7-8 studenter. De har inte IT-avdelningen tillräckligt stor för att kunna ansluta sig till Eduroam. Men alla stora lärosäten är ändå anslutna och har varit det under ganska lång tid. Grundskolor och gymnasieskolor är sedan ett tag tillbaks välkomna att ansluta sig till Eduroam. Och för att göra en separation mellan Sunets uppdrag gentemot högre utbildning och grundskolor så ansvarar Skolfederationen för anslutningen av gymnasie- och grundskolor till Eduroam. Och sen har vi en interfederation mellan Skolfederationens Eduroam och Sunets Eduroam. Tekniskt så märker man ingen skillnad, men vi har gjort den avgränsningen. Så organisatoriskt så talar lärosäten i högre utbildning med Sunet och inom grundskolor och gymnasieskolor talar med Skolfederationen. Och sen har vi alla den gemensamma standarden. Det här är någonting som jag är fantastiskt glad över. Det här gör mig alltid lika glad att få prata om det. För Eduroam är någonting som fungerar. Det är fantastiskt enkelt att bara ta upp sin mobiltelefon. Och så är jag i Bryssel och så plötsligt så har jag tillgång till internet. Och då har man ofta tillgång till bra internet och inte 128 kilobits 3G. Detta om Eduroam. Svamid, gammal är helst. Det är vi ju inte i ett internationellt sammanhang. Så där finns det ju flera föregångare. Och det var också en av fördelarna när vi startade upp. Att vi kunde ju ta hjälp av dem som hade gått före oss. Som hade gjort många av de misstagen som vi kunde undvika. Vi har ändå gjort misstag, men vi kunde undvika en del andra. Där har vi ungefär samma nivå som Eduroam. Vi har idag täckt in alla lärosäten inom högre utbildning i Sverige. Plus ett antal relevanta myndigheter som har stödverksamhet till högskolesektorn. Så vi har i storleksordning 50 stycken IDP-er. Vårt fokus är att höja vår förtroendenivå, det som är level of assurance. Den är idag, vi har något som heter BAS. Vi går till att ha något som heter AL1, som är LOA 1. Ekvivalent som obligatorisk nivå. Vårt mål och de flesta lärosäten de har behov av en AL2-identitet. Så målet är att få merparten av identiteterna till en AL2-nivå i Svamid. Det är en lång väg dit och några av de utmaningar som vi har. Det är att man måste hålla det så enkelt som möjligt. När vi sitter i våran kammare och ritar upp en jättefin lösning och har med alla bitar i den här lösningen. När vi täcker in 99% av problemet och vi är så nöjda med att vi har löst allting. Så har vi klarar tyvärr inte av att sälja det sen. Därför att det tar för lång tid att få ut budskapet. Vi måste hela tiden komma ihåg, och det var lite grann som Harper fokuserade på i början här. Vi måste lösa 80%. Vi måste få ut en produkt. Vi måste få ut en lösning. 80% av problemet är jättebra. Så håll det enkelt och sen bygger vi på efterhand. Vi hade i Svamid 2008 eller 2009 så bytte vi videomötesplattform. Och då hade vi förmånen av att det blev en killer application för Svamid. Många lärosäten ville dra nytta av en gemensam tjänst. Och det var då en tidig molntjänst. Och den behövde ju autentisering av användarna. Och Svamid var lösningen. Så där fick vi en stor rush av lärosäten som ville komma in, komma igång, köra igång med Svamid. För de hade behov av den här molntjänsten. De hade behov av att komma åt Adobe Connect-tjänsten som var våran videokonferenslösning. Men man ska också hålla i huvudet här att vi bryter ny mark. Det här är ett område som för många, jag tyckte det togs upp väldigt väl här när Sambi presenterade, och få med ledningen på många av de här bitarna, det tar en stund. Det är inte någonting som är helt självklart att arbeta med federerad inloggning, att man lägger ut inloggningen till någon annan. Så det tar tid. Det är inte, och det behövs mycket stöd. Och i den ställning som vi är så fungerar det tyvärr väldigt sällan med piska. Vi har ingen styrning, vi har ingen möjlighet att styra över lärosäten. Det vi kan göra är att erbjuda någonting som lärosätena eller som våra medlemmar kan dra nytta av. Så jobba mycket mer med morot än med piska.
det finns ett litet inslag av piska som kommer in när man kan få möjlighet, när man har det finns gemensamma bitar, till exempel säkerhetsarbete, som man kan sätta, det här är det minsta miniminivå. Om vi inte har den så kan vi tyvärr inte tillåta dig att vara med som medlem. Men utöver de här minsta nivåerna så är det väldigt svårt att jobba med direktiv motsvarande. Då är det morot som gäller. Det är våran erfarenhet. Någonting som vi har fortsatt lärdomar som vi gör, det är att arbeta ännu mer med information. Jag får feedback ofta. Varför har vi inte informerat om detta? Och jag håller tillbaka mig när jag säger, men det har vi gjort. För det har inte gått fram. Så någonstans har vi fallerat. Det handlar inte om vad vi har gjort och inte gjort, utan det har inte kommit fram helt enkelt. Så ännu mer information. Informationskanaler. Någonting vi har identifierat är att det finns ett behov av att särskilja, kanske på teknisk information och information till IT-chefer motsvarande, som har behov av att få information, och supportpersoner. När vi gör förändringar i det grafiska gränssnittet så behöver supportpersonalen veta det. Det har vi fått feedback på att vi inte gick ut med i tid. Ett aktivt community är i många lägen A och O. Att skapa en tillit inom community där man kan ställa frågor. Ju fler som jobbar med liknande saker, desto lättare är det att kunna få svar på sin fråga. Hur många av oss har suttit med den här frågan? Den här frågeställningen är unik för mig och min organisation. Den har ingen annan. Hur många har haft den känslan någon gång? Och sen när man går ut och pratar med andra så säger man, ja, men det där har jag också gjort. Så löste vi det. Och vi spar väldigt mycket tid och vi spar väldigt mycket arbete genom att skapa ett community där vi kan ställa den här typen av frågor. Man kan ställa den här typen av det som vi kallar lärdomsfrågor. Nästa steg 2015, vårt största fokus nästa år, det är att få AL1 att bli implementerat fullt ut. Det är en lång process, det är många lärosäten som påverkas, 50 stycken IDP:er som vi behöver interagera med och ha en relation med. Det är en i veckan. Så vi har ett gediget arbete som vi har påbörjat i år och som vi kommer fortsätta med under nästa år. Och vi har en fullt godkänd och några som ligger i pipeline för ansökning. Interfederation. Det blir svårt. Eduroam fungerar väldigt, väldigt bra. Det är, ja, du ska få tillgång till internet. Nej, du får inte tillgång till internet. Väldigt binärt så. Fungerar fantastiskt bra. Sen när vi börjar komma in på interfederation när det gäller federation, när det gäller SAML, webbtjänster, föredras i några olika tjänster, föredrar vi att ha förnamn, efternamn, eller föredrar vi att ha efternamn, förnamn. Olika länder sparar ner det här på olika sätt, olika standards. Fånigt exempel, men det är ett praktiskt exempel som har bitit oss. Den tekniska kompatibiliteten är fastställd i och med att vi allihopa inom högre utbildning använder samma SAML-profil, SAML 2 INT. Så den tekniska interoperabiliteten finns där, men hur vi lagrar, hanterar och presenterar informationen mellan olika länder är inte på plats ännu. Det är på gång. Det finns ju två lösningar på problemet. Vi har en storkliknande lösning där du sätter upp en proxy mellan länderna som samlar på sig all information som går igenom mellan två länder och som då översätter till någon typ av gemensamt format. Och den andra tjänsten som Edugain använder sig av, interfederationen, där man säger att de tjänster som exponeras internationellt, de får hantera både formaten, både för efternamn och efternamn förnamn. Man får lära sig att programmera defensivt eller att hålla lite koll på vilka olika alternativ som kan dyka upp. Det blir en full mesh-lösning den senare. Att harmonisera på internationell nivå, det är en oerhört, oerhört trög process. Vi har försökt oss på det här med vad är en student. Vid mitt lärosäte, Göteborgs universitet, så har vi 4 stycken formella definitioner på alumn. 4 olika fakultet som helt korrekt har definierat vad som är en alumn i det fakultetet. Men det innebär att det finns då 4 olika definitioner vid Göteborgs universitet vad det är en alumn. Att definiera en student i Sverige, en del lärosäten säger att när du har lämnat in en ansökan och är intresserad av att studera, då betraktar vi
dig som att då har vi en relation, då är du vår student. Andra är efter att du har registrerat dig och verkligen så. Och vad är rätt, vad är fel? Det finns ingenting som är rätt eller fel. Och sen att dra det här på en europeisk nivå är svårt. Så jag är övertygad om att vi behöver ha lokal anpassning av olika begrepp. Vi behöver vara beredda på att göra översättningar och veta, här kommer en student ifrån Italien. Då behöver vi tänka på detta. Det är inte givet att det är samma sak som en student ifrån Sverige. Något av de nationella forum som, och det här är väldigt riktat mot högskolesektorn, så jag har säkerligen missat flera här och det är påpeka detta och lyfta upp det. Men vi har ju naturligtvis Skolfederationen. Det är ett forum. Inom Sunet har vi våra Samel-admins som administrerar Samel-IDPR. Där utbyter vi mycket tankar och erfarenheter. Motsvarande inom Eduroam-världen. Vi har Eduroam-admins. E-legitimationsnämnden har ju en e-postlista, EID2.0-listan. Mycket fokus på teknik där. Vi har internetdagarna. Vi är här idag. Delar med oss ett forum. Finns det fler forum nationellt? Vi kan ta det på frågestunden, men det är en... Och vad behöver vi? Vad vill vi ha? Internationella forum. Där finns det REFEDS som är en sammanslagning av alla internationella federationer i princip inom högre utbildning i hela världen. REFEDS.org. Vi har Task Forces som är en typ av samarbetsforum som startade Eduroam för många år sedan inom Terena. Kantara som verkar för att harmonisera tillitsramverk. ISOC har en arbetsgrupp som arbetar med identitets trust and identity, vill jag minnas. IETF som Leif nämnde har den här VOT motsvarande. Så det finns ett antal områden där det diskuteras. EIDA ska vi inte glömma bort. Ett annat område som hanterar det. Men det jag kan känna att vi kanske skulle kunna komplettera med är att hitta något mer forum i Sverige där vi går mellan de här olika sektorsfederationerna och utbyta erfarenhet där. Så det var det jag tänkte säga. Ja. Tack så mycket. Ytterst intressant. Tack. Tack.